Vi fortsätter satsa på Kulturfestivalen och 1 miljon kronor ska gå till kulturnämnden även i år. Dessutom vill vi satsa 8 miljoner kronor på gästlösa sportcenter, och det är först och främst Kronängs flyttning från Hedvigsborg upp till Gästlösa som måste börjas under året. Övriga prioriterade områden för Folkpartiet är grundskolans lokaler. Vi behöver upprusta och modernisera flera ute i deras lokaler. Vi vill utreda sista bussen hemgaranti så att ungdomar som åker har varit ute på kvällarna ska kunna få åka gratis från sista bussen hem. Busstrafiken på Södra torget ska bort, och det är också viktigt. Det är ju stans vackraste torg, och här kan det inte vara busshållplats utan uppställningsplats för bussar. Vi måste utveckla Södra torget på ett bra sätt. Vi vill privatisera automatiska camping, och vi vill lägga ut stadsparksbadet på entreprenad. Det är några av de prioriterade områden. Övriga står det i det här häftet som ni kan läsa. Det var det om Folkpartiet. Så, då ska jag berätta lite om Centerpartiets budget för år 2011. Det är lite spännande och lite ny situation för oss i oppositionen nu då, samtidigt som vi är så enade om att vi ska vara en allians och verkligen visa boråsarna att vi är beredda på att ta över makten igen 2014, så har vi lagt våra egna fokuseringar på viktiga saker. Så det är lite spännande. Så kan man väl också säga att vi välkomnar en del saker som de rödgröna nu har tagit upp i sin budget som vi börjar att jobba med under vår majoritetstid, som det är med arbetskläder och friskvårdsbidrag. Enhetstaxan för pensionärerna kommer ju till att införas nu. Sedan är det spännande med den här nya utmaningen med ny kommunorganisation. Vad kommer det till att ge, och kan man ändra och flytta pengar till specifika områden? Det får ju framtiden utvisa. Centerpartiet har skrivit i sin budget särskilda viktiga frågor för oss avslutningsvis. Och vi lyfter upp en levande landsbygd, för det är ju så här att Borås stad är ju stor till omfånget och till antal människor som bor både i stan och på landet. Och då så tycker vi det är viktigt att man verkligen får möjlighet till att bo och leva var man vill. Och vi välkomnar att det är möjligt att bo lite mer strandnära. Vi tycker också det är viktigt när man är äldre att man kan få möjlighet att bo kvar i sin närmiljö. Därför vill vi att det ska bli trygghetsboende för äldre på landsbygden. Och det frigör också många större hus, och det flyttar in familjer och det blir fler invånare. Infrastrukturfrågor är jätteviktiga. En god samhällsservice. Vi värnar om de små skolorna, att de ska finnas kvar. Det enskilda vägnätet stöttas så att man har möjlighet att komma fram med hemtjänsten, och när vi ska in till våra arbeten så bor en bit utanför stan. En bra kollektivtrafik behövs givetvis också. Bredband. Centerpartiet har skrivit en motion i fullmäktige om att vi ska se över så att vi verkligen får bredband till alla i hela Borås stad. För det är ju så här att allt fler väljer att jobba på en plats, men samtidigt jobbar väldigt mycket hemifrån. Och då så krävs det goda bredband. Vi behöver det också inom sjukvården framöver och inom vår hemtjänst. Ungdomarna har också givetvis sina krav på vad som bör finnas tillgängligt när det gäller internet och bredbandsuppkopplingar. Och det har ju faktiskt, la ju vi som ett tilläggsförslag då på kommunstyrelsen, så det har de rödgröna redan lyft in i sin budget, och det är vi givetvis tacksamma för. För att det ska finnas en utveckling i hela Borås, även på landsbygden, lika väl som i de mindre orterna och i samhällena, så är det viktigt med lokal utveckling för den enskilda platsen. Då tycker vi att det behöver tillskapas en halvtidstjänst här i Borås stad som jobbar med de här frågorna. För att kunna stötta, hjälpa
de som har idéer, hjälpa till och lyfta, söka bidrag kanske från Leader Plus där det finns jättemycket pengar och ett regionalt tillväxtprogram som vi har i kommunalförbundets regi via regionen. Givetvis så behöver vi också en attraktiv stad, attraktiv kommun. Och vad är då det? Och det är givetvis alla människor som bor och lever och vistas och besöker Borås. De ska trivas och ha det bra. Och då krävs det ju valfrihet inom både barnomsorgen, att man ska ha möjlighet att kunna vara hemma med barnen längre när man vill. Att man har möjlighet att söka till friskolor och även inom den mjuka biten när det gäller vård och omsorg. Att man ska kunna välja vem som ska sköta om när man blir gammal. För vi i Alliansen, vi tror verkligen på människors egna förmåga att kunna välja själva hur jag bäst ska ha mitt liv. Vi behöver ha en viktig arbetsmiljö, riktigt bra arbetsmiljö både i förskolan och skolan, både för personalen och för barnen. Tycker det är viktigt med mindre barngrupper. De rödgröna pratar väldigt mycket om skolan, jag tror det är viktigt att börja även tidigare. Vi vill också se över återvinningscentralernas öppethållande. De är öppet alldeles för kort tid, framförallt ytterkommundelarna. Det slängs mycket skräp i skogen och det är inte bra. Vi har också skrivit en motion när det gäller skrotbilar som blir glömda runt om i stan och på landet, att man samlar ihop dem till en plats så att inte de börjar och brinna och man förstör dem, och det ser väldigt tråkigt ut. Folkhälsa är väl grunden för vårt välbefinnande. Då är det bra att vi är med och satsar i Borås stad på initiativ. Morgon pratade om det här gästlösa sportcenter där flera föreningar jobbar tillsammans för att komma på utveckling som prioriterar folkhälsan och fritidsaktiviteter. Vi vill stötta föreningslivet än mer än vad vi gör idag. Och det här med demokratifrågorna för ungdomarna har vi ju lyckats med och vill givetvis också fortsätta. Men det var ju jätteroligt när vi blev ungdomskommunen i Sverige här. Turism. Vi har ju verkligen visat att vi har blivit en stad som är attraktiv för människorna i Sverige. De kommer hit och tittar på skulpturer. Vi har olika event i massor och det är bra att vi kommer till att satsa mer på detta och vi vill utveckla området runt djurparken ytterligare och då tillsammans med privata aktörer. Vi vill också att Borås hänger med på den nationella satsningen som handlar om Matlandet Sverige. Maten är något som verkligen engagerar oss alla och den vill vi ska lagas så nära som möjligt är de som ska äta den. Så givetvis så innebär det ju då att vi tycker när man bygger om och bygger nytt man ska se om man kan laga maten på förskolan, på skolan och på äldreboendet. Vi har miljömål när det gäller ekologiska och närproducerade livsmedel som vi inte har följt upp. Man frågar sig, har vi rätt mål? Ska vi se över dem? Ska vi revidera dem? Men Centerpartiet tycker det är viktigt att det finns möjlighet att kunna köpa närproducerade livsmedel härifrån Sjuhärad och ifrån Västra Götalandsregionen. Det är inte så enkelt, men det går om man gör smarta upphandlingar och vi har en hel del kvar att lära på det. Man kan dela på transporterna och på produkterna så finns det möjlighet. Vi har tagit i kommunstyrelsen att vi ska ha en samordning i Sjuhäradskommunerna när det gäller detta. Och det ligger lite i träda nu tills det blir ny majoritet, jag har förstått, även i kommunalförbundet. Men det är viktigt att vi tillsammans ska jobba med de här frågorna. Vi tycker också att de äldre ska få möjlighet att kunna välja och kanske få en matcheck och kunna gå till den lokala restaurangen och få sitt middagsmål. Det var Centerpartiets budget i korthet och så var det dags för Sara. För Kristdemokraterna i Borås så har det varit viktigt att betona att vi är en del av Alliansen och att vi ska fortsätta vara en del av Alliansen, och den gemensamma inledningstexten är då viktig att vi
har en samsyn när det gäller investeringsnivå som vi tycker ligger för högt i de rödgrönas budget med hänsyn till att det kommer att tas på ökad drift framöver kommande år. Och också resultatnivån, det tycker vi. Samtidigt har det ju varit en väldig möjlighet att få skriva sitt livs första oppositionsbudget. Jag vet inte hur många här inne som har skrivit en oppositionsbudget. Jag hade definitivt inte gjort det innan. Och den utgångspunkt vi har tagit i kristdemokratin, det är ju vad vi är för parti och vad vi har för utgångspunkt. Och Vitsippan är ju känd för sitt rotsystem. Och så är det också med den politiska ideologin, att vi är förankrade i den kristdemokratiska människosynen som är ett alternativ till individualism och kollektivism. Det har varit en viktig utgångspunkt. För det är ju så att när man försöker omvandla Borås stads bästa i konkret politik, så måste det utgå ifrån en grundideologi för att inte vara något slags populistiskt sökande efter uppmärksamhet, utan ha en förankring och en trovärdighet. Och det har varit väldigt viktigt för oss i detta arbete. Viktigt har varit också synen på boråsaren som en unik person med resurser och förmåga att ta ansvar. Undertiteln på vår budget är då Kristdemokraterna värdekonservativt och socialt radikalt för ett mänskligare Borås. Och det som är viktigt att betona, det är att det offentliga har det största ansvaret för de som är allra mest utsatta, vars röst inte ljuder lika högt som andra. Men fortfarande är det så att även den svagaste människan och den mest utsatta har en egen förmåga till ansvarstagande. När man då skriver sin budget så har jag funderat mycket över en gubbe som jag har umgåtts med i andra sammanhang, och det är Aristoteles. Ni som känner mig vet att jag brukar citera honom. I hans definition så är politiken det möjligas konst. Etiken handlar om det önskvärdas konst, medan politik är det möjligas konst. Och det är ju så här att vi lever i en värld av begränsade resurser. Annars så vore vi väl i himmelriket, eller vad det nu är på andra sidan. Och då handlar politikens bidrag om att styra, om att förvalta, om att prioritera. Och i Borås stads budget med omsättning på många miljarder så är det också viktigt att ifrågasätta, gör vi rätt saker? Gör vi det vi ska för medborgaren? För det är ju inte våra pengar, politikernas pengar eller stadens kassakista, utan det är faktiskt medborgarens medel.